Tjena allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video på min och Kebbys kanal. Det är återigen dags att testa ett nytt spel som heter Rocket Arena. Där man kör 2v2 mot 2, 3 mot 3. Och det här är vår första match nu. Så gillar ni den här typen av content, så gillar videon och vill kolla in spelet, så heter det Rocket Arena. Vad ska de göra före vi drar igång? Se till att gå ut och njuta lite av sommaren. Kan ni göra innan vi drar igång. Vi ska välja gubbar. Gilla videon, prenumerera på ringklockan och kommentera om ni vill se mer Rocket Arena. Vem tar du? Jag vet inte. Oh my god, ska man ta den här? Oh! Man ska ju läsa honom. Oh, jag hann inte ens välja. Men ja, jag hann inte läsa heller. Ja, det är klart att du tar Blackbeard. Jag är han där framme. Nej, jag är han där framme. Jag är han där framme. Du är den stora. All right, första runda, Kebbe. Har du kollat tutorialen? Nej, har du? Oj. Ja. Är vi med varandra? Om du skjuter dem flera gånger så skjuter vi ut dem. Det här verkar vara kaos. Och den ut. KO, assist. Kom igen. Jag vet inte ens vad min specialare gör. Woo! Blackbeard kanske är min main-gubbe. Hej. Okej. Jag trillade ner och dog. Haha, double KO. Gjorde du det? Ja, de var jätteskadade. När de är fullt röda kan man ju skjuta ut dem ju. Woo! Dodge. Trip mine. Alltså jag är sjukt bra på detta. KO. Ja, jag åkte ut med. Oj, de fokusar mig. Jag fick ut en. Kom igen, Kebbe. Let's go. Fokusar dig, eller hur? Va? Alltså jag är riktigt bra på detta spelet. Mega gift. Vad är det då? Jag fattar dock inte vad min sån här högerklick gör riktigt. Fattar du det? Jag åkte ut. Det vet jag inte. Mega blasted by. Jag har en kill. Vad har du, 3 eller? Det är en där jag har assist. Nu massa. Alltså den är fett konstig, min sån. Detta är askul. Fuck, man testar massa olika gubbar sen ju. Ja, för helvete. Nu ut. Skjut den. KO, nice. KO assist. Big hit. KO! Ja. Snyggt. Du, jag har inte dött en enda gång. Nice jobbat. Tack. Det här var kul. Alltså detta har ju funnits svin länge med. Har det? Ja. Varför kör ingen den då? Boom! Va? Ja, alltså alla... Man måste hålla en var, för skjuta alla 3 på en så åker man ut direkt alltså. 11-5, Kebbe. Det här var ett fett kul spel. Vi äger ju dem. Kan man köra 1v1 i detta också? Ja, det kan man. Nej, mega kan man det? Ja, det är klart man kan. Det måste vi köra. Oh my god. Alltså jag har ett HP, jag har haft ett HP sen jag började spela. Mega blast. Ja, det är gött. Vad står du, mycket kills man har? Tab. Inte vad sån, men jag har inte dött än. Nej, bra. Kan man få lite mer cred? Ja. Jag har 5 nu, jag har kommit i kapp som fan. Fattar inte riktigt vad min... Woohoo! Ah, jag fattar den. Nu! Jävlar vad vi skiter på dem. Vann vi? Ja. Ah, nu måste vi kolla stats här. Ja, jag hade 6 kill, 5 assist. Du? Vad sa du? 6 kill, 5 assist. Hur ser man det? Det är tab. Här, vänta tab. Nu här. Hur många knockouts plus assist fick 6. Du? 6 knockouts, 5 assist. Du? Jag hade 12. Nej. Jag hade 12. Du hade 11. Jag ser ju vad du har nu. Alltså kolla, jag hade mer damage. Du hade en mer assist. Varför ljuger du? Jag ser ju dina poäng. Varför sitter du och ljuger? Nej, jag ljuger inte. De är ju på skärmen framför oss. Är du idiot eller? Ja, men 12. Alltså chaos plus assist blir 12. Och du har 11. Ja, men jag hade 11. Ja, men jag hade 1500 damage också. Ja, men jag kollar defs då. 0 hade jag. Detta var kul som fan. Om ni spelat där ute får ni kommentera. Jag vann alltså. Men alltså Kebbe, Jesus Christ. Man vill ju vinna. Oh, jag har ju typ en sniper. Åh, jag kan flyga med min drake. In. Jag vill inte in och dö. Nej, exakt. Jag vill inte paja mina KDs.
Ja, men alltså Kebbe, vi ska ju ta assist, ta här nu, ställ det här nu. Nu, hur tar vi den? Ja. Fattar inte. Har du dött den? Nej. Mega blast. Mega rocket, kör. Vad är det då? Det här. Ja. Vad är de då? Rakt i facet. Mega blast igen. Mega blast. Vad betyder det? Det är när man skjuter ut dem. Mega rocket. Kom igen. Alltså fy fan, jag är grym på allt jag spelar. Aha. Fattar du dina gubbar då? Ja, typ. Typ. Ja, min gubbe fattar jag i alla fall. Jag fattar med min... Åh, nej. Oj. Jag har ju typ någon sniper-gubbe. Ja. Min förra gubbe var nog bättre, tror jag. Mega blast. Woo! Jag med. Mega blast, mega blast igen. Ja. Double KO. KO assist. Vi vinner nu. Nej, men fy fan, vilken snabb match alltså. Jävlar. Oh my god. Var din gubbe bra eller? Nej, alltså jag, ja, men han var ju den andra, han stora var roligare. Mm, nice. Två raka YouTube. Ja, där vann jag då, enkelt. Nej, hur vann du? 5-27, 4-6. Jag vann på allting för ett kaos. Ja, precis. Ja, det alltså, kolla det här, men kör igen. Jag var ju sniper. Hallå. Jag... det där kommer bort förklaringen. Ja. Kan du lämna matchen eller? Nice. Oh my god alltså. Du, vi säger så här, vi leker med tanken att vi har 10 sådana här videos. Du kommer nu fortfarande vara samma gubbe för första gången alla 10 videos. Alla har varit han Blackbeard. Han är nog bra. Ja, han var riktigt grym. Jag kör på typ någon... Okej, där skjuter man. Skifta. Högerklick, vad var det? Jag hade en bomb. Och klickar man igen. Mega blast. Jag har inte ens skjutit på motståndaren än. Oj, oj, oj. Mega blast. KO assist. Den här gubben var riktigt tråkig. Man levlar upp sina gubbar. Man borde köra samma. Men vad får man då? Men man får andra spells. Tror jag. Där åkte jag ut. Big hit. Det tar en jävla stund att komma ner eller? Alltså du, jag har inte dött en enda gång på någon runda. Nej, du är för duktig är du. Ja. Ja. Vad är det man ska göra här? Man ska skjuta ut dem, det är mest poäng. Jag står och campar nu. Åh herregud, jag står och campar. Mega blast. För jag står bara och campar. Mega blast, alltså jag äger alla. Ja, där blir jag mega blästad. Åh, jag klarar mig. Nice. Oh my god. Kombo. Men kan han dö eller? Kan de inte dö av HP eller? Mega blast! Varför dör de inte av HP? Alltså min gubbe bara kör runt överallt. Jag flyger typ i min gubbe.
Min är så här riktigt squishy. Squishy. Ja. Kombo. Kan man skjuta dem när man... Ja, det är någon av dem som teleporterar sig. KO. Jag åkte ut fast jag inte var den där alltså. Jag har fan 7 kills. Vad gör då? Men 2 kanske. Det var 2. Ja, då har vi typ 2. Skojar du eller? Mega blast. Kan han dö eller? Är någon uppe i luften som bara hänger där? Jag kör på han. Där ja. Kombo. Mega blast. Oh my god. Alltså jag är sjukt grym. Vet du hur många jag har tagit eller? Vet du hur många jag har tagit eller? Inte mer än mig, vet du mycket, alltså jag... Megas, jag har tagit alla Kevin. Okej, alltså jag kommer äga den här matchen. Vet du hur sjuk jag är den här matchen, eller? Jag vet hur sjuk jag är. Alltså, okej, vi ska jämföra statsen. Är det lugnt? Mega blast. Ja, det har åkt ut. Alltså, jag har inte åkt ut en enda gång på alla tre games. Men alltså, det är inte målet. Målet är att vinna, Keb, och döda dem. Det här är KO, Bengalo. Alltså, YouTube, jag har tagit hur många som helst. Kolla mig. Alltså, jag har inte dött en enda gång på tre games. Bara nej, men det spelar ingen roll. Kolla statsen nu, Keb. Kolla statsen nu, Keb, så du ser hur man blir ägd. Oj, nej, men fick du bara 4 KOs? Okej, nej, men då kommer jag in och bär laget. 12 KOs, okej? 12. Ja, vi gör då 10 assist. Du hade 4 KOs. Man ska ju räkna KOs plus assist. Aj, aj, aj. Det är det man gör. Det gör man ju. Lämna nu så kör vi sista matchen med. Se om vi vinner 4 raka. Nice, det var kul. Ja, jag har inte dött än. Ja, hon ser ut som en magiker. Hon tar vi. Vem tror du? Ah, just det, du ja, men jag håller på att levla ju om man får. Fast man fick inga nya spel sen då. Jag trodde man fick det, men tydligen inte. Oh, jag möter samma. Ja. Jag går runt att testa mina grejer i början. Ja, du är grym. Kör nu. Okej, vad gjorde du än då? Oh, det är hon här som multiplicerar sig. Jag är magiker. KO! Mega boost! KO! KO med. Assist! Ja, du fick den här stället här. Kom igen, capturing. Incoming mega rockets. Någon har tagit alla mina kills. Som sagt, det är kills plus assist. Ja. Det vet du väl. Så säger double KO, så säger du bara när du förlorar kills. Nej. Alltså killen har ju bara med att vem som får det sista slaget så att. Jag fattar inte riktigt min högerklick. Kan vi ens förlora på detta spelet? Jag tror inte det alltså. Nice, alltså vi äger vi fan! Mega bla... Incoming mega rock. Ägt. Mega... Där åkte jag ut första gången. Jag har 7... Ja, jävlar.
Nej, sista nu, Kevin. Vad är det sista? Vi ska ta en till Mega Rocket så vinner vi. Ah, what? Jag kan ju teleportera mig. Aha, jag kan teleportera mig mellan dem. Nu vinner vi ut 4-4. Där vinner vi. Ja, ah, det var vi bra på i alla fall. Jävla. Ja, det är så jävla. Kolla statsen nu. 4 raka YouTube. Det här var riktigt kul. Det var kul att spela med. Undrar om det är kul att titta på. Ni får skriva. Ja. Ja då! Ja, det vann jag ändå om du vill snacka. Jag hade 9 med. Jag hade damage shock. Jag hade damage. Jag hade mer kills. Man kan ju aldrig jämföra en single target gubbe och en AOE gubbe. Om vi har lika mycket assist och damage, men ja. Jag har mer, eller assist och chaos, men jag har mer damage, då vinner jag ju ändå. Nej, för att din gubbe gör ju damage på AOE, fattar du? Around area. Så att du attackerar många. Käften, Kebbe! Nej, men det är ju typ YouTube, som man står och gör, mer... fattar du? Din dåliga flora. Ja, man damage i en stor YouTube. Ring och den träffar många, då gör man ju mer damage. Min gör inte damage i en stor ring. Jo, gilla det videon, prenumerera inte på ringklockan. Om ni vill ha mer Rocket Arena, skriv det. Säg hej då nu, Kebbe. Kom igen, säg hej då till dem. Hej då allihopa. Hej då. Skriv Kebbe bäst.